Välkommen till del 2 i vår serie om älskade psalmer. Idag så kommer jag presentera psalmen 210. Jag lyfter ögat mot himlen. Den här psalmen den skrevs av den finländske nationalskalden Johan Ludvig Runeberg, som ofta försökte skriva psalmer med tanke på att ordvalet skulle ligga på barnens nivå. Och psalmen Jag lyfter ögat mot himlen skrev Runeberg hösten 1855 i ett just sådant försök att barn anpassa psalmerna för den tiden. Den blev också väldigt omtyckt och har spelats på många dop och barngudstjänster genom åren. Psalmen är skriven som en bön i jag-form, där texten säger att barnets liv ligger i Guds goda faders hand och att barnet växer för evigheten. Och tacksägelsen går också som en röd tråd genom hela psalmen. Oskar Lindberg, han tonsatte Runebergs text 1917, och det var alltså 62 år senare, med då en helt annan melodi. Lindberg var ju uppvuxen i Dalarna med mycket folkmusik omkring sig. Och man hör i psalmen en tydlig koppling med folkmusikaliska tongångar. För svenskar har Oskar Lindbergs folkviseaktiga mollmelodi blivit omistlig. Men i Finland, där den också finns i psalmboken, där kan man inte tänka sig psalmen utan Rudolf Lagis durmelodi i valstakt. Och skulle man då gå efter fördomarna så borde ju Sverige ha dur och Finland moll. Men i detta fallet är det precis tvärtom. Jag lyfter ögat mot himmelen och knäpper ihop mina händer. Du käre Gud som är barnens vän, till dig min tanke jag vänder. Jag är så glad att få tacka dig, och gärna vill jag det göra. Jag vet det visst att du ser på mig, och vad jag ber vill du höra. Tack för allt gott du mig ständigt ger, att känna, älska och äga. Tack gode Fader för mycket mer än jag kan tänka och säga. Så skydda mig med din starka hand, du Fader god utan like, och låt mig växa för livets land som är ditt himmelska.